problem hur man kan titta i alla böcker och tidskrifter om det hon man är. En natt hade jag händelsebilderna med folk skulle placeras så att det följde på samma sätt som årsringarna i ett träd som växer. Så växer samhället. Ringarnas händelsefigurer kastar skuggor på marken och bildar ekrar i tidens hjul, som också berättar om hur jorden har snurrat och solen har växt. Thank you.
Thank you.